Du var kvar där, lilla leendet, va? För mig spelar det ingen roll. Gå på. Så ja. Vanita. Men vad fan. Jag har slutat att shoppa helt och hållet. Absolut inte. Vanita! För att kämpa som jag har kämpat med mitt eget shoppingberoende, då måste man ha lite hjälpmedel. Förlåt, jag såg inte att det var du. Abbe. Fan. Tyckte du att det var elakt att jag inte ville följa med och rädda Vanita? Inte elakt, men alltså... Men, vadå, det är ju inte smart liksom. Det är ju, man utsätter sig för en jättestor fara, det säger ju sig själv. Det är inte smart. Okej, ärligt nu. Är det något mellan dig och Abbe? Nej. Verkligen inte. Är det för jävla fråga? Oh my god. What the hell happened to you? De fick honom. Alltså de Peppe, så de dödade honom. Vadå? Döda Peppe? Vilka då? Ja, vadå? Vi skulle ut och leta efter mat och sen vad fan vet jag? Jag hörde massa skrik och sen vi lät inget bra. Okej, hold on. Varför är du blodig? Ja, men vad fan, jag har ju sprungit som en jävla dåre. Jag har ju ramlat eller något. Jag vet inte vad fan. Vänta lite här. Såg du Peppe dö? Ja. Nej, alltså, nej, vad fan, det är ett jävla tjat! Vad fan, du vill ju inte gå och hjälpa och hitta Vanita, eller hur? Men sluta vara på mig för det där! Ja, då måste vi gå härifrån. Peppe! Ja, men vart ska du någonstans? Du kan inte gå ditåt, fattar du väl? Peppe! Vi måste ju gå härifrån nu. Ja, absolut inte. Vi har lovat att vänta på de andra. Så, Seriöst! Nu rullar det. Nu ska vi ut i skogen, fattar du väl? Ja, vi ska plocka bär och svamp! Hopp! Så, upp, iväg! Upp!
Säkringen. Det är säkringen. Vad ni hittar? Hej!